Será? Tu spela mim. Här vill jag alltid ha en fiskmuskel. Och sätta så. Vad händer inte? Något annat. Nu går den minsta. Eller har du kan faktiskt göra så här, eller hur? Ja, du hade inte så många sådana. Ja, de var ju hemma. Ja. Jag tänkte säga det. Då har du en... Tog jag fram? Just det, den kan jag göra. Slog man just. Den till exempel. Ja. Hur långt ingår den där annars? Det är min svetskon, fantastiskt bra till sånt. Ja. Den använder jag till alla samma grejer. Nu ser ni Alexanders bakdel. Alla insekter. Där skulle man ha en djup i sätten. Man kan ju mena att man håller på att skriva det. Ja. Det är inte det skulle ha. Vi har nog på hundan. Jag tror det. Eller hade. Även deras återkänner och optimiserade sätet. Eller har nog det. Det är bara vanligt. Jag tror att man ska slå då skulle det vara som är snabb. Maten. Det är att man lyfter och drar över skruvar. Den går lite. Det är den där. Den glömmer jag alltid. Ja. Att man får något i lundan. Jag tycker att det är lite om vår arbetsställning. Kan vi inte höja det här bordet mera? Om man nu ändå har... Bara en sån sak. Ja. Sjukt trevlig grej. Ja. Jag tänker på något som har... motorcyklarna, de här motorcykelliftarna som man har. Det är jävligt bättre. Ja, när jag skaffar en motorcykel för att jag vet om det här så skulle jag lämna pengar på en sak. Okej. Och så ska jag... Och mitt grej. Det är detta lite. Jag ser en sån grej. Tänk att det måste vara lite elektronik bakom det, den är så fyrkantig. Jag vet. Det här hade du glömt. Så! Okej. Då var allt på den sidan också. Då ska vi köra med lite olja igen då. Jag ska slå. Vi tar bort den där de grejerna där. Först in i kul. Så här är det.
Det är inte han en gängpaj och allting var funkar. Och han har ju inte vet hur man gör. Så tar vi nästa sida. Då ska vi ha nummer 8. Då tar vi nästa sida till nummer 8. Den är 4 och den är 2. Men du tar liksom här? Ja. Det är 8. Då har jag såg den. Den är 4. Ja, den är 4. Ja. Om man anger den. Sen så jag förstår inte varför jag har olika dimension på samma ställe. Nej, det är nog förra ägaren som har tappat. Jaha. Vad man haver. Ja, ja. Rundvis hade man köpt 10 överlag. Yes. Det är jag. Och normal är insekts. Nu ska jag bara, jag ska ta någon tröja. Det är så snittar den ner den. Sen föreslår jag att vi tar en liten paus. Ta en kaffe eller någonting. Okej. Okay. Det är alltid bra att ta en paus. Ja. En matbit hade kanske inte varit kul. Finns det någon kallställe? Ja, det finns en thai pizzeria där vid scenkroppen. Tänker man att en kallad grej är rätt eller mjölk eller så? Jag var helig i morgon. Ja, men då får vi åka på en grej. Det var alla dom. Loss. Någon är jag gängpaj på. Nej då. Ta inte loss dem för de är olika långa. Så jag vet inte vad de ska göra. Ja, det är enklare. Det är det. Jättebra. Tiffen. Vad är det? Vad är det? Det kanske är så jävla bra. Nej. Jag kan väl sätta längre då för lite nötter kanske. Det hade inte gjort mycket överstått där, va? Ja, nu när jag köpte den här så försökte jag så fort jag använder den så lägger jag tillbaka det på dess plats. Jaha, det är viktigt då, för den är helt vild som här. Men det skulle nog gå att sätta en uppe där, tänkte jag. Man filar lite på den här sidan så att man kan smala av lite. Jag ska fixa det med hilokoil. Den har inte berättat för dig. Har jag berättat om hilokoil? Ja. Båda ja. Och så ersätter du med rostfri gänga. Så gängar du för den. Jag vet inte om du har berättat eller om jag har läst någon annan. Jag ska inte berätta. Underbar uppfinning. Det här fallet är du som är läraren och jag som är delen av det. Ja, så är det. Ja, nu då? Hittar han rätt upp eller? Ja, visst blick. Vi händer. Bra. Nu ska vi fortsätta. Vi tar inte på oss när vi har skrivit den. Va? Det är en naturligt brytpunkt.
tycker jag. Jag ska visa dig här. En pizza att dela. Får jag bara säga det? Hur det är felet. Ja. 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 Det är dricka. Ja, nu den ligger rätt placerat. Där kommer den. Den brickan ska inte ligga där. Utan det är den brickan som ska ligga där. Okay. Den brickan ska ligga på en axel mellan växlarna. Okay. Därför har jag haft ett rasseljud. Yes. Då kör vi koppling. Kan vi få på verktyget? Jag tar till det. Yes. Jag är till det. Diagonalen, ja, men... Bara rattar det. Jag tycker att det är nivån, eller? Aha. Why? Can you why? Ingen av dina var med fingrarna en gång. Så är du i vägen här, så jag kan gärna så här. Ja, och jag har slagit av en hund. Ja, det är så svårt. Då vet man att man jobbar med kroppar eller annat liknande. Då får vi göra en massa med det. Gör man inte det så har man ju se. Ja, de har inte varit med. Jag tror kopplingsbeskrivningarna är. Ja, de där också. Loss is the shell. Det är roligt, det här kugghjulet, det sitter med. Kulavret menar du? Ja. Det är nästan inlöst eftersom det är alltid som förstryck på det och det gör det. Men det gör att det inte där. Ja, det såg vi en jättestort infång här. Bra! Riktigt spännande. Ja. Tror det här är en för mina bror. Nej, kör vi en ny lösning. Jag vet inte hur det här är. Jag har den, jag har den. Så det, så det. Där, så. Den var inte riktigt oförlig, nej. Dessutom har den spretat ut så här också. Den var inte riktigt oförlig. Kan vi ta hela paketet? Nej. Va? Där det sitter en mutter under det. Kan vi ta alla användarna då? Det går. Hela paketet så det är jag tror det. Ingen korgen. Ja. Så. Alltså, hade det varit push så hade man haft två olika modeller. Den här där pinnarna hade suttit 45 grader på. Det var ett av mina problem. Ja. Åh, vad fin den är inuti. Har vi lite för bra. Den har du på. Perfekt. Nu la jag i och för sig stålringen på ovansidan här. Men det kanske du kan överse det med. Ja. Åh, oh, vad vackert det var. Det är så mycket fint. Den är renligen. Vadå? Ja, det är ju den som jag var med på. Ja, ja, ja. Ja, det är ju den. Ja, just det. Just det. Just det. Den ser verkligen fin ut. Nu skulle jag vilja att vi går för upp tillräcklad växellåda i min stängskiss. Här är den där.
Dra fast den för hårt. Nej, för den där. Ja. Mm. Ja. Den kan ju faktiskt inte fasta. Den kan inte fasta i något. Eller hur? Den kan inte kida sig, men ändå är man orolig. Ja, precis. Där låser de på översta pinnarna. Och då har vi lösa för de pinnarna? Ja. Den här delen kommer jag ihåg att jag såg. Det är rätt lite här. Du menar att vi måste kliva hela motorn för att vi ska rita en jävla bit? Jag såg gummihammare här borta. Jag är lite irriterad. Vad säger ni alltså? Ja. Jag kan känna frustrationen också eftersom jag var med och satt ihop den. Va? Så jag är ju delvis skyldig till att vi satt i fel dricka på det stället. Vet du varför det är ett löst grus i en sån här? Det är kul, tror jag. Svart. Det är ju skador. Yes. Nu är den löst där, va? Den här är din, va? Yes. Eller rena mina, du har tagit, du har ingen sån i den här kapseln. Nej. Är löst bakom. Va? Det är kul. Det här. Ja, det är kul. Eller så är det något som man har sagt att det tar fort där. Eller så är det något som ska dit. Precis, men aldrig. Ja, jag har inte sagt det. En av de grabbarna som vi har fått klart. Yes. Det kommer snart att väldigt mycket olja här, känner jag. Det är fint delat. Ja, fy fan vilken bra jobb man har varit här. Ja. Så var det kunde vi ta den där. Ta-da! Och lagret följde med. Ja. Lagret följde alltid med. Ja. På den här sidan man använder. Det är väl så att det är dimensionen med. Ja. Dimensionen är ju sådan att det sitter fast där. Det är väl man har lite samma dimensioner på vägen sidan. Vi tänker. Så, då ska vi se vad det är här. Där. Ja, det är 19. Jag vill ha ren någonting att lägga det här på. Ren är någonting. Ta en sån plattpositiv och längd. Nej, inte det. Absolut inte det. Vad gör man det? Ja, mycket plats här, så här. Så. Det kan du få en plats på. Ja, okej. Väldigt förvånande att det inte finns en sån. Den breda papprullen. Den finns ju på alla ställen. Där med för lägga det till. Ja, ja. Jag vet, jag vet. Så. Så.